kommer. Liten jävel, men ändå. Ja, det är att det var fisk. Ingen meter i alla fall. Nej. Så lite annat. Samma här, den satt ända ute i näbbet. För er som nu tycker det ser kul ut att vertikalfiska gädda och gärna vill prova på det, så kommer jag alldeles strax att visa hur jag gör mina upptacklingar och vilka jiggar jag använder. Så kan ni själva få en liten hum om hur ni ska göra. Jag kommer även att lite längre fram spela in en video där jag visar mer själva tillvägagångssättet ute på vattnet. Vi prövar att göra det här om dagen, men tyvärr så floppar fisket då. Så vi fick bara liksom ett par gäddor var, så det blev inte så mycket mer av det än vad det ni såg här i början. Jag vill också, innan jag börjar att visa min tackling, så vill jag göra lite reklam för kommande filmer. Dels så kommer ju då den här vertikalfiskefilmen med gäddor. Men jag kommer även till våren att lägga ut lite bilder som jag filmade för länge sedan. Innan det var liksom så självklart att man ens hade en vanlig kamera med sig ut på vattnet. Så cirka 1990 sådär så började jag faktiskt videofilma lite grann i Lödå när vi metar gädda där. Så det kommer lite grann filmer från Lödå under våren. Här är planerna. Så det kan ni ju hålla utkik efter, och för att inte missa det så kan det ju vara smart att prenumerera på kanalen här. Men tillbaks till vertikalfisket. Jag använder i princip bara de här jiggarna som ligger framför mig på bordet. Jag kör med de här Dexter Shad UV i grönt, gult och rött är de färgerna jag använder mest. Det är mina favoriter också. Den enda nackdelen är att de är ganska mjuka i gummit, så de går sönder ganska lätt. Men de är mycket bra. Även i låga hastigheter så paddlar de fint med skärten. Jag kör en del med Westin Hypotes där också. Alla de här jiggarna är cirka mellan 12 och 20 cm långa kan man säga. Westin Hypotes. Jag kör med den här som jag inte vet riktigt vad det är för en. Det finns säkert någon som kan klura ut det. Jag har en Svartsonker. Svartsonker McRubber tror jag det är. Jag brukar klippa av den rundade nosen lite för att få dit jiggskallen. Och sen är det Lunker City. Finesse fast utan den här twintailen, utan med paddelstjärt. Det är också favorit. Men det är i princip alla de jag kör med. Jag kör med de här Darts vanliga bronsträkrokar. Antingen storlek 4 som där på paketet, eller som de som ligger här som är 2 år av samma modell. Jag kör med Gamakatsu jiggskallar. 30 grams kör jag nästan alltid. 5-0 krokar. Kör med även, här ligger någon här. Här är med en 6-0 krok. Sen är den lite kraftigare än vad 5-0orna är. Men jag tycker inte det är någon problem på vertikalgrejerna, eftersom jag inte sätter den pressen som jag gör när jag spinnfiskar. Vad har jag mer? Ja, 30 gram skallen där. Jag kör, behöver ett par fjäderringar. Behöver lite lekanden.
i storlek 8. Också från Darts kör jag där. Och sen gör jag faktiskt mina stingertafsar av den här, vad heter det? Ja, Parfix Fortress heter den här. Som är någon sorts multifiber. Där är metalltråd i den som gör den mycket tålig för gäddtänder. Okej, då sätter vi igång. Vi behöver alltså jiggskalle och jigg. De är ganska självklara kanske. Beteslös. Fjäderring så att man kan byta träkrok. Och träkrok behöver vi också. Och sen behöver jag lite lina till att göra stingen tafsen med. Jag använder då Parfix Fortress. Så jag börjar med att, och den här förresten. Har ni ingen sån här öppnare till fjäderringar så skaffa en, för det är värt besväret. Börjar med att öppna fjäderringen. Sätt i lekandet. Sen knyter jag fast tafsen där. Jag använder en vanlig knut, vad det nu heter. Jag snurrar på så här. Spelar egentligen ingen roll. Använd den knuten ni trivs med. Så där. Och sen så gäller det att få tafsen i lagom längd. Och till min hjälp där så har jag satt 2 tandpetare i en frigolitbit. Jag lägger fjäderringen över den ena tandpetaren och drar Parfix-linan runt den andra. Ta upp där. Då är den färdig. Sen gör jag en så stor ögla som möjligt som jag kan här. För att det ska vara lätt att trä på den sen. Så där. Klipp av överbliven. Så. Nu är tafsbiten färdig där. Jag har en ganska stor ögla så här. Där gör jag en loop på den sen. Alltså sen trär jag den över själva öglan på kroken. Och drar åt. Jag vet inte om det syns där. Så där. Sen sätter jag jiggen på kroken här. Så där. Och till sist så monterar jag träkroken. Jag tycker bäst om att ha träkroken på undersidan av jiggen. Nackdel, man fastnar lite i botten ibland, men jag har fått för mig att kroka fler fiskar på det. Kan vara inbildning. Det handlar ju mycket om att tro på det man gör. Men så här tacklar jag. Och jag återkommer med hur jag fiskar sen.